Då tänkte jag att vi skulle förvandla en gammal burk till en helt ny. Och då är det så här att jag har en gammal dator här som jag har plockat fram. Som jag redan har tagit av sidorna på. Vad vi ska göra är att ta ut hela innanmätet och byta ut det mot nya saker som jag har köpt här. Och nu har jag förberett här lite grann. Jag har den här datorn. Man behöver en skärm naturligtvis. Så har vi en mus, tangentbord. Sen har jag plockat fram lite gamla hårddiskar som inte är så där himla fyskan. Den här är på 80 GB, den vet jag inte, den låg och skräpade. Kanske är på 40 eller någonting sånt. Datorn jag ska göra till min dotter. Så det är de här delarna jag har från gamla datorer. Här har vi en DVD, här har vi en CD-brännare. Alltså, saken är den att de här sakerna som jag har köpt här, förstår vi. Moderkort. Processor och minne gånger två. Det fick jag för 2700 kronor och det är Flydowns nya AMD Dual Core och Gigabyte moderkort. Så de delarna ska in här. Och så gör man så här att när man jobbar med moderkortet så är det faktiskt enklast att ta fram en handduk och fästa processorn direkt på, för då har man mera plats och sådär. Gör man så, ja, elektricitet, statisk elektricitet, det ska man undvika. Egentligen ska man ha ett sådär armband som man gjorde, men det räcker att ta i ett element för man har magnetiserat. Kläder att ha på sig är bra, ta bonuskläder som alls. Men nu vet jag i alla fall att jag inte är statisk. Moderkortet ligger i ett sånt här antistatiskt kuvert. Så, nu tar vi fram det. Försiktigt, man ska helst inte ta här på utan man tar ut det i kanterna. Så lägger vi det här på. Resten kan vi spara i boxen så länge. Och så ska vi ha fram processorn. Processorn den kommer i en sån där låda. Nu har jag plockat ut alltihopa. Och det är detta som är själva processorn. Så här ser fläkten ut. Den är väldigt stor i det här fallet. Jag hoppas att den inte låter så mycket. Nu ska vi se om vi kan pilla upp det här. Det här är väldigt känsliga delar. Så, har vi den. Här är själva hjärnan på datorn. Och här nere om man tar bort skyddet så sitter en hiskans massa kontakter. Och nu ska den här passas in här och då får man vara väldigt försiktig. Då är det alltså en spak som man tar upp på detta viset först. Och sen så passar processorn bara på ett håll. Här finns tydligen en markering åt något hörnen. Vi ska se vilken det kan vara. Det vet jag faktiskt inte just nu. Men vi provar oss fram. Och är det bara att lägga på den på detta viset. Och inte använda något våld. Men den ska så att säga glida ner i hålen. Så, där kom den. Där var det hörnet som skulle där. Snyggt. Man bara gled ner utan några som helst problem. Så. Och så sätter man för spaken. Och så är processorn monterad nu. Nu ska det på en fläkt på detta. Vanligtvis, förr i tiden i vart fall, så hade man en pasta här. Men den är nog förmonterad här redan. Värmeledande pasta. Det utvecklas ju en enorm värme här som måste ledas bort av fläkten. Och nu ska vi se hur den här anordningen fungerar här. Nu är det tydligen så att man ska sätta på den först i kanten här. Så ska man inte göra utan man sätter ner alltihopa först. Så ja. Sen hakar vi på här på sidan. Hoppas att kameravinkeln visar det.
sen på denna sidan. Så. Sen så har du klick. Och så drar vi åt med spaken på detta viset. Så. Där sitter fläkten. Den då? Ja, då får man leta på moderkortet. Någonstans står det att det är en fläktkontakt. Och den hittade jag direkt här nu. Den sitter där. CPU fan står det. Då kopplar vi den dit. På detta viset. Så. Okej, då ska vi ta undan det här moderkortet här nu. Och gå på den gamla datorn här. Och montera loss det gamla moderkortet. Nu börjar vi med att rycka loss alla kablar. Så, jag har redan ryckt loss strömkabeln. Här har vi någonting. Så. De här är lite stökiga, de här, för det är de här som får datorn att gå igång. Och de är väldigt svåra att veta var de ska sitta. Men nu får man läsa på kablarna sedan och se vad som står på dem. Så, nu tror jag att det mesta är bortkopplat, för jag hade i förväg kopplat bort strömkontakten. Den sitter där då. Där sitter strömmen. Mm. Ska vi bara skruva loss det här? Och jag har tyvärr inga bra verktyg till det idag, today. Men egentligen är allt man behöver två skruvmejflar. Så helst ska de vara magnetiska så att man får upp skruvarna så här direkt. Nu tar jag det här, jag skulle haft en stjärnmejsel. De sitter på ett antal skruvar på det viset. En, två, tre. Ja, vi börjar ju där då och skruvar loss dem. Nu behöver vi inte vara så himla försiktiga om det här. Ser ni vad jag menar? Det är detta alltså när man skruvar loss. Oj, nu tappar jag den bara för det, men de hänger med så att säga. Och där är ju då en sak bra att ha. Nämligen att man samlar skruvarna på ett och samma ställe. Det finns inget som ett glas i detta sammanhanget. Så, nu ska jag bara skruva loss allihopa. Ni ser hur fint de hänger med skruvarna. Eftersom den är magnetisk. Vi tar ut moderkortet. Nu gör man bara så här med en liten rörelse ut på det viset. Och här låg något skräp också. Jesus. Nu tar ut hela moderkortet på det viset. Och tar i processorn. Nu kan vi väldigt dammigt i dem då. Så. Kortet ser ni, det har fått för sig att bara visa ettor hela tiden. Jag vet 17 frågan om, och det är ingen idé att laga, utan man byter som sagt mot ett nytt. Och då får vi hoppas att det nya som är något större får plats. Nu till saken är alltså att de här hålen här där man ska skruva fast dem. De får man se till att de ligger på samma ställe, men det brukar vara standardiserat idag. Men det är nämligen så att om det här inte stämmer här, alltså var kortet ska ligga, det här är stödpunkterna för moderkortet, då kan det bli kortslutning här. Så att man får kolla lite grann med det gamla kortet att det är som på det gamla, och det ser ju riktigt ut här för ösen. Det gör det. Så! Nu ska vi se. Det är väl det här vi ska vara rädda. Så var det. Här har vi konnektorerna som gör att moderkortet sätter igång. Alltså att datorn sätter igång. Ni ser att det står reset switch. Det är alltså den när man ska starta om datorn. Power switch är den absolut viktigaste och den måste sitta rätt. De andra är inte så himla viktiga, de är bara till lysdioderna, att hårddiskdioden och powerdioden, alltså strömdioden. Men power switch, den måste alltid sitta rätt.